Får jag? Vänta, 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 vänta. Fixa. Vad kunde inte du bry dig mindre om? Fotboll. Jag bryr mig inte om fotboll. Hastighetsgränser. Tycker fri fart överallt. Jag bryr mig inte när tjejer säger att det är icke att springa till bussen. Jag ska fortfarande göra det. Hur ofta springer du till bussen? Varje dag, ja. Jag kommer komma sent till skolan. Men varför kan du inte vara i tid då, innan? Jag måste vakna, skriva god morgon till gudarna och allt det där. Det tar tid, alltså. Vad ska jag göra? Du behöver inte ha till exempel dyra kläder på dig. Ha det som passar dig, som du tycker det är fint. Sen så bara. Jag bryr mig inte vad du har på dig. Du har kläder på dig. That's it. Gå naken om du vill. Nej. Alltså, jag bryr mig inte om någons rum är stökigt. Om man har det stökigt hemma eller man är fint hemma eller liksom var man bor. Min familj brukar klaga på mig jättemycket för jag har så hög musik, men jag kan inte bry mig mindre om det där. Så. Jag brukar skrika lite när jag spelar. Lite? Lite. Du skriker när du spelar Minecraft. Får jag? Vänta, vänta, vänta. Finns det någon politisk fråga som ni inte kunde bry er mindre om? Alltså, jag är tyvärr inte så insatt i politik, så jag vet inte så mycket om dem faktiskt. Jag bryr mig inte om politik, jag bryr mig inte om någonting. Jag kunde allmänt inte bry mig om politik, de ljuger bara till oss. Så. Miljön, det är väl lite viktigt kanske, men man måste väl ändå kunna få köra en bil som går på bensin. Hur fan annars ska jag få feelingen? Man kanske inte ska åka ett jävla dieselfartyg över hela världen. Lägg fokus på det istället för att sätta er på vägen och muppa. Jag blir ju arg bara av att se det på typ TikTok när jag ser såna här människor som sätter sig på vägen. Alltså miljön, alltså jag vet att det är viktigt fast jag kan inte bry mig jättemycket om det för den är redan typ så här förstörd. Finns det någonting ni bryr er jättemycket om då? Äta fina frukostar. Dyka upp fint och bara så här, vad är det, varför bryr du om det? För att då göra romantisera mitt liv. Hur brukar frukostarna se ut då? Vad ska vara på en frukost? Bra tallriksmodell. Yoghurt, vatten. Jag bryr mig om kriget i Ukraina. Det är mitt hemland och jag vill att det ska stoppas så snabbt som möjligt. Stoppa Palestina-kriget, stoppa alla krig och så vidare. Men om någon gud ser det här, adda mig på snabb. Bänkpress! Ja, men lite så. Ja, hur mycket jag bänkar, det bryr mig om. Vad bänkar du? Mitt rekord är 102,5 för 4 reps. Jag bryr mig om bänkpress. Det är kul. Jag tar 75. Ja, men jag tycker att det här betygssystemet i skolan är ganska dåligt. Det ges ut glädjebetyg på privatskolor och annat. Och jag tycker man borde reformera det här systemet. Man ska kunna känna sig säker när man är ute. Ja, men till exempel om du skulle vara tjej så ska det inte finnas någon risk att det kommer någon äcklig gubbe till exempel. När jag är 18 vill jag att bensinpriset ska gå ner så jag kan köpa bensin. Socialdemokraterna, Sverigedemokraterna, jag bryr mig inte. Sänk priset på bensin, säger jag. Sänk priset på bussbiljetter också i Linköping. Det finns ju moskéer som de inte vill tillåta här i Linköping. Folk borde väl tro på vad de vill. Jesus eller Allah eller någonting annat. Ja, jag tycker att allt har blivit dyrare. Alltså allt. Jag orkar inte bry mig om det för det är så här. Köp det ifall du ska köpa, annars skit i det. Allt är inte dyrt. Jo, allt har blivit dyrt från topp till topp. Alltså det har blivit dyrt, men det är så här. Det är för dyrt. Nej. Om jag är en mamma och har 3 barn och alla vill ha Marabou. Det räcker inte. Ja, det räcker inte. Men grejen är, köp en så kan de dela på det. Höja CSN. 1 och 2. Det är inte slut på en vecka. Det är ingenting alls. Höja den kanske 2000 mer. Vad tycker du? Har du någon politisk fråga som du bryr dig om? Nej, faktiskt. Ja. Hej mamma. Tack.